Hej och välkomna. Idag ska vi ta oss en titt på Halmstad som ligger i Halland. Den 30 juni 2016 bodde det cirka 96 000 invånare i Halmstad. Det första privilegiebrevet fick Halmstad 1307. Och privilegiebrev innebär att man får bedriva handel. I 1920 flyttade staden från den platsen det hade då till kusten. Detta gjordes på grund av att hamnen där var djupare. Man kan inte bo på större fartyg. Platsen som Halmstad flyttades till hette Broketorp i tiden för flytten. Men vid 1322 så upphöjdes den till stad. Utan ett eget privilegiebrev. Detta är Sankt Nikolaj kyrka. Den här kyrkan har anor sedan 1400-talet. Den fick sitt nuvarande utseende mellan 1870 och 72 då den renoverades. Ett litet hopp i historien här och går fram till 1658 då freden i Brömsebro slut och då blev Halmstad och hela Halland för övrigt svensk. We'll be right back.
Platsen för Halmstad slott köptes 1595 i en gård så att Kristian den fjärde kunde ha någonstans att övernatta när han kom till Halmstad. Och själva slottet startades att byggas 1609. Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen och prenumerera och ge filmen en like. Så ses vi nästa gång. Hej!